häcken vid Öresund. Och ja, man undrar ju, vad är det för datum? Är det den 14? 14 idag. Man undrar ju vad vi gör här just nu. Ja, vad tror du att det ska vara för fluga idag då, Bosse? Ja, de brukar alltid prata om att de fiskar mycket med mälor, små flugor i Öresund. Och speciellt den här årstiden när fisken inte äter just. Så vet jag ju att fisken äter just, det man brukar hitta igen när man rensar dem, det är ju mälor i stort sett. Små tångloppor som de säger också. Fast i lite skrikigare färger. En sån här liten rosa kan vara bra. Var det det jag hade när vi fiskade? Den fick du en liten öring på sist borta vid ålabodarna. Men annars så tycker jag ju, om vi säger hemma i Bråviken, så är de här vita flugorna, bullet heads, som är flytande, som man fiskar med en intermediate lina, så att de hänger i vattnet eller stiger sakta när man gör en paus. Det brukar vara jättebra på vintern. Så det skulle jag faktiskt rekommendera. Man kan ju både och. Du kan ha en sån som en fluga och sen en upphängare, en mäla, så är du är garderad. Jag trodde att jag hade hittat en tånglake, men sen när jag står här och tittar på den så ser jag att det här är ju ingen tånglake. Det här är ju en tasterfisk. Vad sa du att den hette? Tasterfisk tror jag att man säger. Ja, det här är ingen som jag är så bekant med. Den har de här svarta fläckarna på ryggen till skillnad från tånglaken. En annan teckning, men inte... Den har lite annan teckning, och sen har den ju mindre bröstfenor där också. De är väldigt små och orangea. Har faktiskt aldrig hittat en sån här fisk förut. Kul, väldigt lika tånglakarna fast teckningen är annorlunda. Tror du att havsöringen tycker om den här? Den här tror jag att de tycker är alldeles utmärkt mat. Det är ju ungefär samma sak som tånglakare. De måste vara släkt, antar jag. Det måste jag kolla. Fin liten fisk. Måste ha dött av i det hårda vädret som var här innan. Ingen fisk hittills. Nej. Men det var ju kul att hitta den där tasterfisken, tycker jag. Och sälen. Tre sälar har vi sett. Mm. Lyckas du filma någon? Väldigt söta knubbsälar. Ja. Men de vill inte vara med på bild. Det är ett naturskyddsområde här. Där det tydligen är väldigt mycket olika sorts alger. Mer än på något annat ställe i Öresund. Och småfläckig rödhaj brukar lägga ägg där också. Men tyvärr idag, nej, finns det inte. Men jag ska ta någon fisk här när vi kommer tillbaka till Vikens hamn där. Det där tror jag att den är. Annars äter vi upp den där fisken som Frida har i frysen. Helt iskallt gick Annika och köpte en ciklid från Asien precis innan vi skulle åka och fiska. Menar, hur bra för moralen är det? Vad var det fisken hette nu igen? Råhö.
Hemma i Bråviken igen kommer en sån där mild och ljuvlig dag som ser mera ut som vår än vinter. Jag har till och med lä där jag står. Jag prövar med nappindikator och balansfluga. En metod som är väldigt bra så här när det är kallt i vattnet. Men hur förföriskt flugan än simmar där så får den inget sällskap. Var är fisken? Där! Äntligen en fisk! Men den intresserar sig bara för nappindikatorn. Det verkar som om Råhus förbannelse gäller även i Bråviken.